طب يلا لو كده ايه انا على الورد Jag kan inte titta på dig, jag fattar inte varför. Den här drycken måste vara trasig eller någonting, fan cursed. Jag måste ha upp den hooden för att sätta på däcket. Nej, du måste dra in däcket. Jag drar in däcket på bilen. Det har jag gjort. Jag är fortfarande samma. Du ser väl? För mig är det fortfarande inget däck på framme nu. Nu sitter det här däcket. Det är någonting bak som är trasigt. Och sen har du typ ett däck i magen. Jag sätter bort alla däck och byter dem. Varför flyger de åt helvete för? Alltså, tänk om man får den på sig, då dör man ju säkert. Eller är det det? Aj! Jävlar! Motorhuven flög jag av. Nej, kolla. Oj, oj, oj. Ja, det kanske är istället för på rätt om man sitter på däck. Visst, för han tar bara däcket, så går man fram och in i inventoren, så drar man på det. Ja. Men det är ju bara rutt hela tiden. Men var det bara den andra bilen borta? Jag har ju två däck. Jag satt ju på ett däck. Man kan ju bara kolla då på sådär istället på. Var bara den andra bilen då? Den behövde fyra däck. Så vi fan ta fyra däck dit. Ska jag springa till Bridorken med fyra däck? Du måste springa till två gånger då. Ja. Okej. Försökte du ta batteri där? Vänta, jag kanske kan. Är du beredd? Jag är beredd. Det fanns inte rätt. Vad fan, börjar bilen flyga åt helvete? Ja du. Just det, den är borta, hade ju batteri, så behöver man inte ta batteri här om det inte, det kan inte funka med batteri. Du måste ju ta ett däck för fan. Ja.